du har väl inte missat min alldeles egna julmerch, den så sprudlande nice, och det hittar du på pandai.se. I den här julhistorien kommer jag få hjälpa jultomten, men låt mig få backa bandet och börja från början. Rackarns bananer, Tommy han kila ner till Supina pool, badar och skriker, för det är jättekallt, dörren är lås och aj. Rackarns bananer, yes! Vad gör du? Från ditt hus, där fick du smaka på mitt bus. Oh yes, kom in. Oh yes, sparka upp dörren. Oh nej. Kom hit, yes. Yes, nej, stanna. Nej, stanna, yes. Yes, jag ska ta dig. Vart tog jag vägen någonstans? Jag sprang säkert över till ditt hus. Yes, det här ska du få. För att hålla på att pranka mig. Hallå, yes. Åh nej, han har inte ens betalt sin elräkning! Yes, vart är han någonstans? Han har glömt tvn på, okej? Alright, han står säkert här inne. Mina vänner, är helt säkra på att han står inne i duschen. Vi tar och överraskar honom, tycker ni inte det? 1, 2, 3, haha! Vänta, det är ingen här. Åh nej, vart är han då, mina vänner? Skojar du med mig? Skriv ner i kommentarsfältet ifall du har någon aning om vart Jeff är någonstans. Vänta, va? Det är någon som ringer mig. Hallå? Ho, ho, ho! Tommy, det är jultomten här! Jultomten! Skojar du med mig? Jag har frågat dig då, jultomten! Ho, ho! Fråga på! Hur tusan har du fått tag i mitt mobilnummer? Jag googlade bara på det. Ho, ho! Okej. Okay. Du måste hjälpa mig, Tommy. Vad, jultomten? Vad behöver du hjälp med? Skulle du fortare än en ren springer baklänges ta dig till ner till stadens centrum? Okej, okay, all right, vi ses där om typ 5 minuter. Ja, bra, hej! Mina vänner, tycker ni inte att det här känns lite sass? Så att jultomten skulle ringa mig? Okej, okay, vi får ta hand om Jeff senare. Det här verkar faktiskt roligare. Vi tar min lilla go-kart som sitter fast. Ja, det här är livet som Tommy i Roblox. Ingenting går någonsin som jag tänkt mig. Men vilken tur då att jag har en bil till. Så jultomten vill alltså att jag kommer ner till Bloxburg centrum, för han vill berätta något för mig. Han vill ha hjälp av mig. Hur knasigt är inte det? Okej, så det borde vara vänster här. Och sen har vi jultomten här framme. Wow, boom. Bubbly bang, jultomten. Vad säger som den ingången? Visst var det nice, Oh, oh. Tommy, du luktar väldigt illa. Skulle du inte kunna ta och piffa upp dig lite? Oh, sorry, tomten. Oh, nej, det var inte det här jag hade tänkt skulle råka ut för att bli hånad av själva jultomten. Sådär, då har vi fräschat till oss. Ja, mycket bättre. Oh, fattar ni? Det är själva jultomten här. Det är så nice. Tommy, du måste hjälpa mig. Och det är illa kvickt. Okej, vad behöver exakt hjälp med då? Mina tomtenissar har spårlöst försvunnit, Tommy. De finns någonstans runt om i staden i Bloxburg. Men jag kan inte hitta på dem. Vad? Skämtar du med mig? Har tomtenissarna försvunnit? Ja, snälla Tommy. Du är vårt enda hopp med att rädda julen. Självklart skäller Tommy upp om tomten. Vänta en sekund här nu. Hur vet jag att du är riktiga tomten ens? Nej, jag ljuger inte. Titta där borta på väggen. Det sitter en lapp där om att alla mina nissar är spårlöst försvunna. Vänta 13 sekunder här nu. Okej, okay, det är tydligt en lapp där det står hjälp mig att hitta jultomtens nissar. Senast sågs de leta efter goda kakor. Men jag ska vara helt ärlig, tomten. Den där lappen skulle du själv bara kunna skrivit ut för att lura mig. Du kanske är spelmästaren till och med. Nej, vad säger du, Tommy? Jag kan intyga dig om att jag är den riktiga jultomten och jag behöver din hjälp. Okej, jag är fortfarande inte riktigt övertygad. Mina vänner, vad tycker ni? Ska vi lita på jultomten? Talar han sanning eller är det bara spelmästaren som har någonting lurt på gång? Jag menar, varför skulle själva jultomten komma hit till Bloxburg och fråga mig om hjälp?
Vad tror ni? Tror ni att det är riktigt tomten? Ska vi hjälpa honom? Ge en tumme upp på den här videon i så fall. Snälla, hjälp mig! Okej? Okay? Okej, okay, tomten, efter en noga avvägd diskussion med mina följare så har vi kommit fram till att jag fortfarande är lite osäker. Men nej! Ja, de pratar till mig om det på nyheterna. Och hem och se efter på nyheterna så får du se att det är sant. Ho, ho. Nyheterna säger du. Okej, okay, jag ska bara ta bilen. Bilen? Vänta nu, parkerar inte jag den här? Hallå? Tomten, det var någon som stulit min bil. Jag såg ingen bil. Var det kanske en ho, ho, Honda? Ho, ho, ho. Hej, tomten, det är ett läge att skämta. Men du får ta och springa hem då. All righty doodle. Senaste nytt! Enligt säkra källor har jultomtens alla nissor spårlöst försvunnit i Bloxburg! Oh my god! Han talar känning, mina vänner! Gå in med mig! Nissarna har försvunnit spårlöst! Åh nej! Okej! Okay, okej! Okay. Jag tror i här konstiga jultomte! Mycket bra! Det jag vet är att mina nissar gillar kakor av detta slag. Om du ser till att baka detta fina verk ska du finna våra nissar. Och tack för din hjälp. Okej, okay, all right. Så du menar att om jag bakar de här kakorna här i jultomte, då kommer nissarna typ höra av sig till mig eller kommer de ringa mig precis som du gjorde? De kommer icke ringa efter dig. Du kommer höra deras små trötta ansikten skrika ut sin hunger. Åh nej, det lät brutalt. Men du jultomten, jag skulle lätt kunna hjälpa dig. Men det är på ett villkor. Jaha, vad är det kära vän? Om jag får sitta i ditt knä, tomten. Jag har alltid velat gjort det. Ja, självklart får du det. What? Skojar du med mig? Tomten, jag har alltid velat sitta i ditt knä. Och du är lite tung. Du är lite större än vad de andra barnen brukar vara. Oh my god, det är den bästa dagen i mitt liv. Okej, mina vänner, det här ska bli väldigt, väldigt spännande. Först och främst måste vi försöka baka de här bakelserna. Jag vet inte om man gör det, jag brukar aldrig baka inne i Bloxburg. Vi har dem färdiga, skojar du med mig? Okej, vi kan ställa dem här då. Du har alltså gjort de här kakorna, vilket är väldigt bra. Okej, okej, så vi hoppar in i bilen nu, mina vänner. Jag vet att det är det här området som nissen ska finnas. Nissen ska alltså finnas i det här området någonstans. En utav alla de här nissarna. Så jag tänker vi kör hit och kikar helt enkelt. Så vad gör vi nu, tror ni? Om vi lägger kakan här ute i skogen någonstans så borde en av nissarna vilja komma fram och äta den. Hallå! Hörde ni det där? Vad var det där för läskigt ljud? Kaka! Vad är det som låter, mina vänner? Det här är inte så trevligt. Kaka! Det här är läskigt! Kaka! Jag vill ha kaka! Du får lyssna vad jag säger! Vart är det någonstans då? Bakom dig! Bakom mig? Oh! Oh! Hallå? Jag tror jag ser den! Nice doodle! Är det du som är nissan? Nej, jag är bara en som har klätt ut mig till en nisse. Ja, men det är klart jag är en nisse! Du behöver vara så otrevlig mot mig! Men jag har faktiskt fixat en kaka till dig! Ja, jag hörde det. Släng hit den så kan du få en belöning. Nice doodle! En belöning? Vänta nu! Det fick 2500 kronor för att du gav nissen den där kakan! Stick härifrån innan jultomten hittar mig! Men vänta 13 sekunder här nu! Jag skulle leta upp dig för att ta dig till jultomten! Ja, jag går väl till honom när jag äter upp kakan! Okej! Då har vi gjort uppdraget, mina vänner! Tomten lär vara supernöjd nu! Racket banano, vad härligt! Man skulle kunna säga uppdrag slutfört, mina vänner! Men det finns en hel del andra saker jag bara skulle vilja visa lite snabbt. För då kommer den här juluppdateringen alltså. Och en av de sakerna man kan göra, det är att nu kan man göra en snögubbe. Kolla, man rullar en snöboll lite på marken så här, jajamän. Då ska vi bara dekorera lite grann här också. Och simsalabim, så har vi en jordgubbe. Eller ja, nej, snögubbe, just det. Och jag tänkte jag lite snabbt skulle sätta ut alla nya grejerna på marken. Oh my god, så mycket coola grejer. Okej, nu var det lite fel. Jag råkade köpa två stycken stora snökanoner som du ser. Men de är riktigt coola. De var ganska dyra, men jag köpte dem i alla fall. Jag har alltid velat att det ska snöa inomhus, mina vänner. Tror ni att man kan göra så här? Vi går in i byggläget. Kan vi få det så att det snöar inomhus? Jag tror det! Skojar du med mig? Det gör det också! Titta! Då har vi en snömaskin inomhus och det är ju jätte konstigt. Men nu kan vi ligga och sova i våran konstiga säng och vakna, bli väckt av att det snöar. God jul och gott nytt år och hela den där biten, så ses vi snart igen i en ny YouTube-video. Ha det bra nu!
Okej, hur är läget mina vänner? Välkomna hem till... Välkomna hem! Välkomna till en ny sprudlande video på min kanal. Jag heter Tome och idag ska jag göra någonting väldigt, väldigt, väldigt roligt. Okej, med hjälp av det här ska vi alltså utföra det här pranket. Och Hina, vad är du här? Prankat på någon? Du Hina, lyssna på mig nu väldigt, väldigt noga. Jag tänkte pranka Yumi. Vad? Tycker jag är dum? Det vet inte du, hon har prankat mig massa. Vad snackar du om nu? Okej, jag tänker göra det oavsett. Är du med mig eller inte Hina? Hina, high five om du är med mig. Bra, okej, hon är med mig mina vänner. Nu kör vi igång. Så, vad ska vi börja med? Jag antar att... Jag börjar bli orolig nu hörni. Har jag köpt för lite inslagspapper? Tänk om det är så. Men jag tror det. Jag tror det här ska räcka bra. Så, vi börjar med den här rackabajsaren. Jag tror vi sätter den över den här väggen först. Vi tar den här väggen först. Det blir så bra. Perfekt, okej, sådär, då har vi det. Åh nej, det blev lite för kort, men jag tror det löser vi. Och mina vänner, kommer ni ihåg när jag prankade Julie första gången? När jag satte upp aluminium i hela hennes kontor. Ge en tumme upp ifall ni kommer ihåg det. Och för er som inte minns det, så här kommer en liten tillbakablick på det. Mitt nya rum! Oh my god! Men alltså, hur har du gjort allting? Kan du lämna ut tavlorna i om... just det, kan du kolla ut datorn bara? Funkar alltså, jag kan inte göra någonting. Nu är det så pumpig det. Jo, då, det funkar. Nej! Åh, det blir så bra! Säger du? Misstänker Yumi att du och jag kollar på med ett prank mot henne? Skulle du kunna gå upp till Yumi och spana och se efter om hon håller på och försöker förstöra för oss, okej? Okay? Gör det. High five. High five. Bra. Stick upp och gör det. Ja, stick iväg. Okej, nu måste du berätta det. Vad var det du såg där uppe? Okej, all right. Rackars bananer, det betyder nog att vi måste vara ännu tystare för Yumi börjar nog fatta att det är en väldigt, väldigt lätt på gång här. Men, goda nyheterna är, vi håller just nu på med den typ sista väggen. Sen ska vi faktiskt bara slå in resten också. Vi ska slå in sängen, vi ska slå in den där grejen av sidorna. TVn ska vi också slå in. Men nu ska jag inte stå här och babbla längre, utan nu fortsätter vi med inslagningen. Tada! Så jag gick med en annan sorts papper här på tvn istället för den röda. Men det räckte inte riktigt till. Så vi måste faktiskt upp och hämta lite mer papper. Men det värsta är att det finns där uppe där Yumi sitter i vardagsrummet tror jag. Så jag vet inte, vi får försöka smyga dit. Just det. Har jag sett att jag inte har min mössa på mig heller? Min tomtemössa. Kolla vem som har snott den. Vad har jag sagt om jag snor min tomtemössa? Vet du vad, du får behålla min tomtemössa som en liten säng. Ifall du, Hina, kan springa upp och hämta... pappret som jag behöver, okej? Okay? Så, nu kanske ni undrar, jag har jättemycket inslagspapper här. Men ja, det stämmer, men det är mest rött kvar. Och jag vill inte bara ha rött runt hela, utan jag vill ha som här också. Lite vitt så det bryter av. Det är därför jag vill upp och hämta en vit... Ett vitt presentpapper också, okej? Okay? Ina, vi är väldigt, väldigt försiktiga. Okej? Okay? Okej, okay, Ina, nu gör vi så här. Om du springer och uppehåller... Ina, lyssna på mina pratar, precis. Om du lyssnar... Hallå, ursäkta. Okej, lyssna väldigt, väldigt noga nu. Om du går in till Yumi och uppehåller henne, typ hoppa upp i soffan och börja slicka henne i ansiktet och allt sånt, då kommer vi kunna gå och ta det här inslagspappret utan att hon märker någonting. Okej? High five på det! Perfekt, nu kör vi! Där ligger den ju. Okej, där har vi den. High five! High five! High five! Mycket bra! All right, mina vänner.
Så då har vi alltså den sista ljusa intagspappret som vi faktiskt behövde. Och nu kan vi börja slå in alla detaljer. Vi ska slå in de här kuddarna, vi ska slå in täcke. Vi har ju slagit in tvn, ish. Vi ska även slå in den här lampan, tänkte jag. Det kommer bli så bra. Och sen så är vi typ färdiga och då kan vi visa Yumi hur fint det här egentligen blev. Okej, vi har inte tid med det här nu, Hina. Vi måste jobba. Vi måste jobba väldigt hårt. Vi har inte tid med det här, okej? Okay? Sätt igång och jobba. Okej, okay, jag håller på att bädda här. Jättejobbigt, men Hina, du skulle hjälpa till mig med det här projektet. Du ska inte bara ligga och slöja. Vänta, vad tittar de på? Är Yumi här? Okej, vi måste skynda oss. Hej Google, vem är bäst i världen på pranka? Det finns bara en i världen som kan pranka riktigt bra, och han heter Tomu och är dessutom väldigt cool, häftig och bästa på YouTube. Så det blev en fröjdefull jul till slut ändå. Och jag måste säga att juligare sovrummen så här, det går nog inte att få. Men vi är nog inte riktigt färdiga. Vi har nämligen två saker kvar att göra. Yumi kommer inte bli glad över det här. Det kan jag lova. Wow! Det här är det sjukaste jag gjort i år, tror jag faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Det här slår vårat aluminiumfolie prank på Yumi. Men jag tänkte jag skulle göra så här. Nu ska jag ropa ner Yumi och be henne få se denna skönhet. Men jag tänkte inte vi skulle nöja oss med pranka med rummet bara med Yumi, utan jag tänkte göra så här. Jag ska hoppa in i den här påsen, den gigantiska julpåsen. Och sen när Yumi kommer ner och vill se rummet, då kommer hon först bli chockad över rummet. Sen kommer jag hoppa upp i påsen och skrämma henne. Det kommer bli så bra. Hur tusan gör jag det här? Oh, vänta! Det kanske är smidigare än jag tänkt. Vad frågan är, hur sätter jag mig här? Oh, jag tror det går! Okej. Okay. Yumi! Du får komma ner nu! Oh, yeah. Jajamän, kom ner! Är det en sån där överraskning? Vad hänt här nere? Men gud, hur ser du? Men jag tycker det var så fina som har släckt ner här, om jag ska vara helt ärlig. Jag kommer bli, alltså, det kommer bli lite jobbigt att sova här, men... Och det är faktiskt sant, mina vänner, vi måste ju provsova vårt nya julrum. Det här ser så sjukt ut, om jag ska vara helt ärlig. Jag vet inte, det är väldigt prassligt. Prassligt? Okej, det kanske är. Men Jumi, det har varit ett helt perfekt sätt att avsluta den här kvällen på. Helt perfekt förutom en sak. Det är att Hina sitter där utanför och väntar på att komma in. Stackare. Hina! Tack för hjälpen! Mina vänner! Vi är tillbaka i säkerheten. Vi är tillbaka i... Inte panda i huset. Men vi är tillbaka i säkerhet. Och jag tror Yumi ska vara här någonstans. Yumi, vart är du någonstans? Oh, men här är jag. Tjena Yumi, hur lägger vi med dig? Är det bra eller? Ja, det är så himla härligt att vara tillbaka. Och du har typ världens största tekopp också. Vad är det för någonting? Det är lite varmt choklad. Jag behövde ha det. Och sen så har jag den här. Åh nej, vänta, det har jag också. Jag kan slå dig. Så, det här är så knasigt, mina vänner. Ni vet att äventyret var ut på allting. Ni lyckades till slut överlista spelmästare. Åh nej. Åh nej, jag skulle inte ha sagt spelmästars namn. Vad hände? Jag vet vad hände där ute? Jag vet inte. Vänta, det låter som att det är någonting där ute. Är det ett tåg? Jag vet inte, vi går och kikar. Jag tycker det låter som att det är ett tåg som kommer. Okej, vi går ut och kollar här. Wow! Han säger, välkomna ombord! Nästa stopp är Tomtelandet! What? Okej, vad är det här för någonting? Dit vill vi absolut! Ja, dit vill jag gå. Alltså, så är det bara. Julen börjar närma sig, mina vänner. Och det här kan inte bli så mycket bättre. Vi har precis räddat alla julklappar. Och nu, mina vänner, ska vi skicka vidare julklapparna till jultomten. Vi ska ta med oss dem på det här tåget, tänkte jag. Men vänta, ska vi hoppa på? Vart någonstans får vi på någonstans?
Hallå? Jag vet inte. Ursäkta, kan du säga vart du ska någonstans? Där. Annars slår jag dig med mitt baseballträ. Okej, okay, så konstigt. Okej, okay, då är vi alltså på väg, Yumi. Du, skulle du kunna gå runt här på tåget och kolla bara så att det är säkert så att inte spelmästaren är här eller någonting? Eller Myrk, eller de här äckliga nattkryparna för den delen. Kan du gå runt och kolla lite grann? Så håller jag koll här utanför. Okej? Okay? Ja. Perfekt, doodle. Det kan inte bli så mycket bättre. Kolla vad fridfullt och härligt det är, mina vänner. Och jag hoppas, helt ärligt, att ni alla också har det bra. Jag vill bara säga det. Om ni känner att det är lite tungt i vardagen, att det är lite jobbigt, tänk på att jag alltid finns här då. Och Yumi och hela Panda-gänget, vi finns här alltid för dig. Och Yumi! Yumi, kom tillbaks! Vi blir bjudna på choklad! Yumi, ser du? Och det är värsta partyt här! Alla måste dricka choklad! Åh nej, jag kommer att dricka så mycket choklad så jag får inte mage. Åh nej, jag känner det direkt. Oh. Yumi, tror du att du har toalett på det här tåget? Jag hoppas det! Åh nej, det här är inte så bra! Åh, jag stärplar i mig det här. Det är laktos i det här, Tom, men det kommer inte vara bra för din mage. Åh nej, jag känner direkt att magen börjar bli lite dålig nu. Sist jag kollade så fanns det en toalett här borta. Hallå, ursäkta! Ursäkta, jag vill in här. Åh nej, jag kommer inte in här. Åh, räckat på dagen, Yumi. De har låst dörren. Okej, okay, ja. Jag antar det enda sättet för oss nu att sätta oss ner och... vänta, vad var det där för någonting? Det verkar som att vi körde in i någonting. Vi körde in i någonting. Tåget körde in i någonting, mina vänner. Hallå, konduktören, vad var det som hände? Okej, okay, vi ska gå ut och kolla vad som händer. Det här ser inte så bra ut. Tåget ser lite halv... Yumi, sist jag kollade, vem har röd mössa, röda kläder, vitt skägg och massa renar på sin fordon? Jultomten. Just det, jag tror det här är jultomten, mina vänner. Men vänta nu, har vi kört in i honom? Åh nej! Åh, han kommer inte kunna leverera sina julklappar kolla. I tid. Precis, han fick ju tillbaka alla julklapparna som vi räddade, mina vänner. Eller rättare sagt, ni räddade. Men, nu har vi ett nytt problem. Vi har råkat kört på jultomten. Rackars julklappar också. Hur ska det här gå till egentligen nu då? Åh nej, vet du? Det här är inte jultomten. Vad säger du, Yumi? Vem är det? Det är Evil Santa. Alltså den elaka jultomten. What? Han har snott jultomten. Skojar med mig? Men vänta. Vänta nu. Om inte det där är riktiga jultomten och han är en elak jultomte. Åh nej, du är inte renarna heller riktiga. Yumi, spring. De här renarna vill eliminera oss. De försöker skada oss. Okej, spring bort. Vi måste försöka eliminera dem så gott det går. Okej, vi kanske kan hjälpa till och slå dem lite grann. Här får du, dumma ren. Just det. På dem. Vi måste hjälpa dem. Vad är det för konstiga renar egentligen? Var, au! Au! Ouch! Okej, jag tror vi fick han. Jag är inte riktigt säker. Okej, vi ska kolla här. Vi är tillbaka på tåget i alla fall. Men vad hände med jultomten? Han är ju borta. Exakt. Den riktiga jultomten alltså. Jag vet inte riktigt hur vi ska lösa det här nu. Mina vänner, skriv i kommentarsfältet för att ni har en idé. Den riktiga jultomten alltså kidnappad. Vi måste försöka lösa det här. Jag förstår precis konduktören. Tommy. Vad säger han? Någonting? Konduktören säger, vi måste skynda oss till Nordpolen för den elaka tomten har tagit över Nordpolen. Och annars blir det ingen jul. Och barnen får sina klappar om vi inte räddar julen. Åh nej, Yumi! Okej, okay, alltså det här med julklapparna är en riktigt tragisk historia. Ena stunden har spelmästaren tagit den. Och andra stunden så är det en fake jultomte som har tagit dem. Vänta nu, är vi på Nordpolen nu? Jag tror det. Titta, vi ser norrsken. Wow, vad fint det här, Yumi. Titta upp i skyn. Det är jättefint. Vi är precis vid ingången till Nordpolen. Okej, okay, det måste vara här nere va? Eller? Jag tror det verkar vara ett hål här borta eller någonting. Jag tror, mina vänner, att det är där nere vi ska. Vi har två hål att hoppa ner i, men endast ett är det riktiga. Okej, okay, vänta nu. Vi har 9 sekunder kvar på oss. Jag tar det högra, Yumi. Ja, men då hoppar jag med dig. Okej, okay, vi gör det. 1, 2, 3. Wow! Åh nej! Okej. Var det rätt eller inte? Jag vet inte riktigt, det är lite oklart. Men jag kommer fram till en obb i alla fall. Åh nej. Vad är det som händer nu? Jag vet inte vad kvar längre. Och ser du, Yumi, vad som händer? Åh nej, isen sprack. Japp, jag tror, Yumi, att det här kommer bli väldigt, väldigt svårt. Men vi ska fixa det här. Du hoppar först, Yumi. Okej. Åh, det är läskigt. Okej, akta så du inte fastar i någon annan som hoppar. Nej, Yumi! Åh nej, Yumi ramlade ner. Okej, mina vänner, vi måste försöka se till att klara av det här. Jag vet inte vart hon tog vägen. Men vi ska se här. Okej. Ja, nej, vi måste skynda oss. Vi har ingen tid att förlora. Då är jag tillbaka. Är du tillbaks? Oh! Det var någon. Vet du, det var en som puttade mig. Åh nej, vem då? Han i blå. Okej, han är blå. Direkt. Han puttade ner mig. Prata inte så högt, Yumi. Han kan höra dig. Okej.
Han är blott. Lita inte på honom. Okej. Okay. Lita inte på honom. Han puttade ner det, så alltså, han är blott där. Ja. Pig Sleep TV Gaming, okej. Okay. Vi ska hålla utkik efter han. Kom ihåg det, mina vänner. Skriv ner i kommentarsfältet ifall ni ser honom göra någonting annat mystiskt. Jag tar fram ett baseballträ så länge. Okej, okej. Okay. All right, vill jag fortsätta nu? Vi har ingen tid att förlora. Du, Tommy. Ja? Vad dött det är här. Jag tycker också det. Oh, vänta. Han står bakom oss och lyssnar. Den här killen är inte lita på. Okej, vi går hit och vi går hit och okay, vi går hit. Okej, bra. Han följer efter oss. Han är jättekonstig. All right, dude, mina vänner. Han kanske inte är. Han kanske är jättesnäll. Men vi måste hålla ett vakande öga på han och alla andra. Wow. Vänta, det är elaka tomten. Vad säger han? Inga besökare får komma till Nordpolen, säger han. Rackars bananer, vi får visst komma hit. Oh nej, vänta. Han skickar ut elaka arenan igen. Yumi, aktivera baseballträt. Nu kör vi. Ouch. Okej, ta den här igen, den låg hälsa först. Vi tar den först, så att vi tar en och efter en. Bumble bang, okej, vi fick han. Nu är det bara den andra kvar. Jumi, kom igen nu, vi måste slå honom. Kom igen. Slå honom på skinkorna så det blir en riktigt ren skinka. Ouch, han pet mig i rumpan. Okej, jag antar att jag förtjänade det. Okej, vi slår honom. Okej, ouch, sluta slå mig. Det är så långt kvar, Yes, det är okej, de elaka renarna är ingen match för oss, ska jag säga. Åh nej. Där uppe har vi den riktiga jultomten. Han sitter fast kedjad. Vi måste försöka rädda honom. Vart var det någonstans? Jag tappar bort det lite grann. Okej, där uppe, jag ser han. Okej, jag vet faktiskt en väg in. Men det gäller att ta det väldigt, väldigt försiktigt nu, Yumi. Okej? Okej, det var inte riktigt den här vägen jag tänkte. Men jag tror vi fixar det. Okej, vem vågar gå först? Okej, den blåa killen så fortfarande kan jag putta ut honom. Åh nej. Okej, Yumi, du klarar det här. Jag hoppas du klarar det här. Nej, Yumi! Åh nej, räcker bananer och tvärtog det bakom igen. Okej, vi måste försöka klara av det här. Vänta, är det hit vi ska? Jag vet inte riktigt. Vi åker in i mörkret. Wow! Vänta, jag åker ner i någon toalettsits. Wow! Här är tomtens riktiga julklappar. Så ska till er, mina vänner. Men frågan är... Vart är jultomten? Där är han! Åh nej! Vi måste fram till jultomten så fort som möjligt! Tommy. Jag smög mig in genom fönstret. Jättebra. Det vi behöver göra nu... Och vad ska sätta en säger... Och tack mina barn, ni är här för att rädda mig. Ja men det är klart vi är det! Okej? Vi skulle aldrig svika dig, tomten. Precis. Frågan bara, hur kan vi släppa lös dig? Han verkar vara ganska hårt åtbunden här. Vi ser hans armar också hårt åtbundna. Det är en sexakantig råmansknut. Och de kan vi inte få upp hur som helst. Har du något vass föremål på dig, Yumi? Nej, ingen alls. Okej, vi måste hitta en sax här någonstans. Vart kan saxen finnas, mina vänner? Där borta har vi den! Jag tror han hittar den. Nice dude! Perfekt. Okej. Då kan vi faktiskt ta loss han. Boomly bang! Sådär! Vi fick loss tomten, Yumi! Perfekt! Men den stora frågan nu är... Hur får vi tillbaka hans släde och... Och hans renar så att han kan börja dela ut julklapparna lagom till jul. Titta, den elaka jultomten är på taket. Okej, och hans elaka renar är på marken, kan jag säga. Och nej, Yumi, vi måste kolla. Om han jagar mig kan du slå honom bakifrån, okej? Ser du? Ser du? Ja, jag gör det. Jag hinner inte riktigt med. På varje sida. Nej, Yumi! Jag kommer dö. Kämpa här nu. Okay, slå han till julskinka. Ja, nu ska han få döden dö. Jag tror vi kan. Nej, inte död. Okej, vi har den här kvar. Nu måste vi rädda varandra, kompis. Au. Hjälp mig. Nej, jag kommer ta mig. Yes, vi klarar det. Det är så rackat bra, Jumme. Men vänta nu. Och den elaka jultomten säger att han ger upp. Han ger upp? What? Okej. Nej, vad säger han? Ingen gav han någonsin julklapparna när han var liten. Det är därför han vill ta alla julklapparna nu. Kan det vara det som är spelmästarens anledning också? Jag vet inte riktigt. Men vem är den här personen egentligen som klätt ut sig till jultomten? Jag vet faktiskt inte. Här har vi den riktiga jultomten i alla fall. Okej, vi gjorde det, jultomten. Eller hur? Jag ställer mig på ditt huvud här. Och så dansar jag lite grann. För att fira att det har gått så bra. Ser det bra ut eller, Yumi? Inte direkt. Vi lyckades faktiskt rädda julen en gång för alla, mina vänner. Och det är inte bara tack vare mig och Yumi, utan det är även tack vare er kärlek ni visade i kommentarsfältet på förra videon. Jag tackar så jättemycket för det. Ni är verkligen så värdefulla, ska ni veta. Och nu tänder vi upp julgranen en gång för alla. För nu börjar det närma sig jul, Yumi. Vad önskar du dig i julklapp? Jag vet inte. Men julgranen ser så himla fin ut. Eller hur? Och din kopp ser väldigt fin ut också. Ja. Får jag fråga en sista sak bara, Yumi? Hur tar vi oss hem härifrån?
Jag har ingen aning. Åh nej, vi är på Nordpolen. Rackars bananer. Vi har en sprudlande julafton framför oss. Och det ska jag berätta att vi måste hoppa på en av de här renarna för att rädda jultomten från den hemska spelmästaren, okej? Okay? Vänta, kan man dubbelhoppa? Nej, det kommer inte. Okej, okay, vi hoppar på den här arenan. Nej, nej, nej. Vänta, jag kan sitta i tomtens släde också. Nej, jag vill inte sitta där. Jag vill sitta på arenan längst fram, så där. Okej, okay, vi kommer alltså åka iväg nu och försöka rädda jultomten. Okej, okay, så vi har alltså kommit till ett litet vinterland här. Och vänta, vi kan ta upp snöbollar och kasta på folk. Vänta, jag vill kasta på dem. Bamsk! Okej, okay, där får det. De här tvillingarna vill jag kasta snöbollar på. Jag vet inte varför vi gör det här, för att egentligen ska vi springa runt. Vi ska ju hjälpa tomten. Vi måste rädda tomten från spelmästaren. Det är det vi skulle göra. Okej, mina vänner. Det vi ska göra nu är alltså kolla först om vi kan locka hit tomten. Han kanske bara har gått vill så det inte är riktigt spelmästaren som ligger bakom där. Så det jag ska göra är att ta det här kakorna och mjölken och placera dem här på bordet. Så om tomten ändå kanske finns bland oss någonstans, han kanske bara ut och delar ut klappar eller någonting, då kan han alltså komma ner för skorstenen här. Okej, okay, jag vet inte hur han ska få plats där, men då kan han komma ner där och käka de här kakorna där och leverera lite mer julklappar. Det är fantastiskt. Vi ska nu gå och lägga oss och se vad som händer, om tomten kanske dyker upp i natt eller inte. Men som sagt, vi ska gå och lägga oss nu. Vart är min säng? Där är min säng. Nej, du sov mitt säng. Okej, där är min säng. Så vi ses imorgon bitti. Hörde ni det där? Okej, det är väldigt, väldigt mörkt. Det lät som att det var en smäll. Okej, vi går upp och kollar här. Vänta, jag har ingen ficklampa. Man skulle ju gärna vilja haft... Okej, kan vi gå ut här till nu? Wow! Vänta, vad var det där för någonting? Kan det vara jultomten, hörni? Det här börjar bli läskigt. Jag trodde inte det skulle bli läskigt på det sättet. Okej! Vi måste alltså hitta en... Okej, har tomten varit här? Nej, tomten har inte varit här, så det är inte tomten som låter. Wow, vad är det där för någonting? Okej, det där paketet lyser. Jag vill gärna ha ett paket som lyser. Oh, här är en knapp! Hörni, jag tror jag hittade knappen, hörni. Japp, yep, jag hittar knappen, absolut. Men vänta nu, jo nu lyser upp. Åh, vad skönt, okej. Okay. Ej, där är du tomten. Vänta, vad har hänt med dig? Åh nej, han har skadat sig, han måste ha ramlat ner för skorstenen. Jag sa ju att han inte skulle gå ner där. Okej, okay, vad kan vi göra för att hjälpa dig då, tomten? Så tomten vill att vi ska hjälpa till och dela ut julklapparna i år, eftersom att han har skadat sig. Men tomten, hur har du tänkt det här då? Jag tror inte riktigt vi kan hinna med i samma tempo som du. Du delar ut miljarder julklappar varje år. Och det tycker du att vi ska göra du. Okej, okay, det första steget vill jag göra nu för att hjälpa tomten att dela ut alla julklappar är att kolla om renarna finns här. Vart är renarna någonstans? Woho, renarna, var är ni? Okej, okay, ingen ren här. Vänta, är det en ren? Nej, det var ingen ren. Det var en snögubbe, Tobbe. Kan du inte se skillnad med ren och snögubbe? Oh, kolla. Här borta har vi det. Vi har en massa julklappar där. Jag tror faktiskt att... Vänta, nu ska vi plocka upp den där. Okej, okay, ja, vi går hitåt. Vi ska nu öppna... Nej, vi ska inte öppna dem. Men vi ska leverera dem här. Vänta, det här var ingen liten julklapp. Största julklappen jag sett. Wow, okej. Okay. All right, här lär vi ta det försiktigt. Jag förstår att tomten tycker det är jobbigt att dela julklappar. Och man måste hålla på att springa på sån här jobbiga ställen. Vi ska alltså följa efter julklapparna. Och ta oss vidare. Au, kasta inte snöbollar på mig. Vi ska försöka rädda tomten här nu. Oh, här är renen. Tjena renen, lägg på dig. Kommer hoppa upp på dig? Nope. Okej, okay, så han måste ha kraschat med släden också. Ni ser det? Okej. Vi måste alltså hitta den andra renen som är Rudolf. Och han ska alltså finnas in i den där grottan. Jag vet inte riktigt vad ni känner nu. Men det känns som att jag inte riktigt vill gå in i den där grottan. För att kunna gå över det där stället så måste vi samla på oss massa plankor. Okej, vi måste hitta 5 stycken. Men nu hittar tre. Vi behöver 2 till bara, hörni. Hjälp till att leta nu. Okej, bra. Alla hjälper till. Wow, okej. All right, jag gillade riktigt det här stället. Det är här vi behöver de här plankorna för att ta oss över sen, tror jag. Där borta har vi den. Här har vi sista plankan, hörni. Yes. Okej, vad bra. Då har vi alla plankor. Eller vänta nu. Jo, det var alla plankor. Kolla! Vi har nu satt ut de här plankorna så att vi faktiskt kan ta oss över. Jag tror jag hade kunnat hoppat över där annars. Kanske inte, jag vet inte. Så vi går dit nu och försöker ta oss över den där svåra hindret. Tomten! Hej, vad heter du? Rudolf heter du, Rudolf! Med röda mulen då. Där är han! Du har en röd mule, då borde det vara Rudolf också. Jag vet inte riktigt vad ni tycker om det, men okej, okay, det är verkligen röd. Wow! Tjena Rudolf, det är så att tomten behöver lite vård. Han har gjort illa sig, va? Så att vi behöver hjälpa honom att dela ut alla julklappar. Men nu blir det ett problem. Om han ska med över här, borde de här plankorna gå sönder. Åh, Rudolf kan ju flyga! Wow, okej! Okay. Det kunde han faktiskt. Okej, Rudolf ramlade ner nu som tomten gjorde. För då... Eller som hon gjorde. Okej, okay, så där, då har vi alltså samlat ihop oss alla de här arenorna. Rudolf, ska inte du med också, eller? Jag vet inte riktigt om jag är redo.
Ja, men det är klart jag är redo. Okej, okay. 3, 2, vänta, vad ska hända nu? Jag fattar ingenting, okej, okay. jag är inte riktigt. Wow, okej, okay. Okej, okay. Jag borde förstått att det var det där som hände. Ja, oh, nice, nice, nu tar vi det väldigt, väldigt lugnt där. Nu lyfter vi. Vi lyfter officiellt med tomtens alldeles egna julsläde. Det här är så knasigt, hoppas inte de här paketerna ramlar ur. Hoppas verkligen inte jag ramlar ur, för jag vill inte hamna nere på backen. Just det. Okej. Okay. Så mina vänner, vi hjälper alltså tomten just nu med att dela ut paket idag. Han har gjort illa sig. Så, vart ska vi dela ut då? Börjar vi med att gå hit kanske? Vi kanske ska knacka på. Oh nej, jag vet! Vi kan inte knacka på, mina vänner. Vi är jultomtar nu. Det vi ska göra är att hoppa ner genom skorstenen. Okej, okay, så. Okej, okay, här har vi skorstenen. Vi klarar oss så långt. Okej. Vi måste gå på de här. Om vi nuddar någonting annat, mina vänner. Då, oh nice. Okej. Det är som en liten obber här. Vi klarar det så här långt. Wow. Okej, det är svårt här. Nice, vi stänger dörren. Vänta, vad skulle vi göra här? Åh, lägg in present i den där också. Okej, det var som öppnade där. Varför blir jag rädd för? Vi lägger in paketen så. Nice, dull. Bra jobbat, Romina. Okej, vi måste snabbt ut nu. Jag stänger dörren också. Vi måste snabbt ut, mina vänner. För ingen får se vart vi, eller att vi har varit här. De ska vakna upp imorgon och tänka att, eller idag ska de vakna upp och tänka att nu är tomten här. Vänta nu. Okej, okay. Folk har börjat vakna till här. De ska åka ut på jul, fira jul med sin familj och släkt och vänner och allt där. Okej, vi klarar oss. Bra. Det här var väldigt nära, men vi klarade oss. Vi har nu ett ställe till vi ska besöka för att lämna ner lite paket. Okej, de här har också varit snälla i år tydligen. Så pass snälla att de får paket av Tove. Okej. Nu lägger vi under. Så bra. Kolla hur mycket paket de där har. Vilken lyx, va? Vi ska nu också ta och slänga i en present i deras strumpa som... Wow, kolla, tomten tittar ut där, men det var bara en lek. Wow, nej! Okej. De här, hennes föräldrar är här. Okej, vi säger där är bra, vi drar upp här. Wow! Föräldrar trodde det var inbrottstjuvar, men vi är ju inga inbrottstjuvar. Jag är bara två personer som försöker hjälpa jultomten. Nu är det så här att vi har ändå delat ut lite paket och vi behöver faktiskt åka tillbaka till tomtens verkstad för att hämta lite mer paket, okej? Så vi är nu framme vid tomtens verkstad och det verkar som att vi bara ska in här nu och fylla på med lite nya paket alltså. Okej, så det här tomtens verkstad är. Wow, kolla alla julklappar, kolla alla paket som kommer här. Det här är ju helt galet, men jag gillar det verkligen. Wow, här är små nissar också som jobbar och springer runt och har det bra här. Gud vad nice, jag gillar verkligen det här. Vad mysigt det är här. Okej, vad ska vi göra nu för någonting? Ska vi kanske leverera något paket? Okej, jag tror jag förstår nu. Okej, nu måste vi jobba, mina vänner. Vi ska alltså leverera alla de här paketen nu. Vi slänger ner dem i det här svarta hålet, för då kommer de ner till en paketsamlingscentral. Och där nere kommer de sedan sorteras ut till alla personer som har förtjänat julklappar. Just det, så är det. Vi slänger ner, jag och den här killen bredvid mig. Vi jobbar så svetten bara stänker. För vi är så snabba. Vi sliter för tomtens skull. Vänta nu, sådär. Okej, bra. Har vi någon mer paket? Ja, vi har massa paket. Bra jobbat. Okej, den där uppe får vi inte glömma. Okej, tänk om någon skulle bli utan sitt paket. Hur hemskt hade inte det varit? Okej, du får jättegärna komma och hjälpa mig på den här sidan nu. Vi har jättemycket paket som ligger här. Det ligger en stor hög. Okej. Och nu har vi sista paketet som ska levereras, tror jag. Vi får se här nu vad som händer. Nej, vi har ett paket kvar. Nej, nu! Vi lyckas leverera allting. Så det vi ska göra nu, mina vänner, är att hoppa på släden igen här. Woo! Och åka ut och leverera de nya paketen. Okej, nu är vi tillbaka i det sista huset som ska ha de sista grejerna levererade. Och vi behöver nu... Okej. Ser ni, vi måste leverera rätt färg till rätt ställe. Så det här trädet som är rött, den ska alltså ha röda paket. Så vi ska se, vi tar från den här påsen. Och vi fick ett till rött, det betyder att vi ska leverera en till här. Nej, vi har typ bara 3 minuter på oss att leverera alla paket här. Det här är så svårt nu. Okej, vi kommer klara det, jag tror det. Vi fick ett till rött paket, vi får bara röda paket här. Det betyder att vi har 4 av 5 paket levererade till det här trädet. Bra. Jag tror att nu kommer vi få en ny färg. Det kanske blir blå, det kanske blir en grön. Ja, det blev en grön. Okej, vart tar vi den gröna? Den är här inne. Okej, vi öppnar upp, hoppas inte den här. Bra, det är ett helt grönt rum också. Det är bara... Jag gillar det verkligen. Och här kommer det blått. Blått var här inne, va? Jep, det här är blåa. Riktigt blått rum. Så vi har nu... Okej, vi har inte så mycket kvar nu. Snart har vi faktiskt levererat alla paket. Och nu har vi gett alla paket till alla rummen, tror jag. Jep, vi gjorde det. Okej, vad kommer hända nu? Vi kanske ska gå ut igen. Vi vill ju inte vara kvar här. Okej, vi hoppar upp.
Vi hoppar upp. Okej, okay, då är vi ute igen med våra renar. Alltså det är ganska kul att vara jultomte om ni frågar mig. Jag tycker att vi har gjort ett väldigt, väldigt gediget jobb hittills. Och jag hoppas också att jultomten är nöjd över det vi har gjort, okej? Okay? Så bra, vi lyckades alltså med det här uppdraget innan solen gick upp. Nu är det alltså juldagsmorgon och jag har äntligen lyckats gjort någonting bra i mitt liv. Jag har hjälpt jultomten, så vi måste springa in till honom nu och säga att vi faktiskt har lyckats med uppdraget. Tjenare tomten, vi lyckades med det här uppdraget du gav oss. Du kan sova lugnt nu, vi räddade julen åt dig. Ah, vart är julen någonstans? Rackars på naner, jag vet nu är juletid och det är mina vänner. Och då blir man lite slö i skallen. Men oh, där kommer hon, oh, gubbe! Gubbe, här är jag! Du ser som att... Ah! Galning! Vad håller du på med? Lilla rackabajsare. Du är ute och kör! Håller du på och kör, Jubi? Vet du vad jag gör? Jag dansar! Inte lika cool som min skoter. Men du, Tommy, vad ska vi göra för någonting? Jo, idag ska jag och Jubi utmana varandra i vem som kan bygga det bästa och finaste julhuset. Vi kommer få 15 minuter var att bygga ett riktigt fint hus. Under tiden får vi inte tjuvkika på varandras hus. Kom ihåg det, Jumi. Okej. Är du redo? Jajamän, jag är redo. Okej, då kör vi på 2-3-1 nu. Woo! Okej, mina vänner, då ska vi se. Vart börjar vi då? Oh, jag vet. Hej, Jumi. Jumi. Okej, hon står och tjuvlyssnar. Hon står och kollar på vad jag gör. Men det gör jag inte alls. Jo. Så, mina vänner, vad ska jag göra egentligen? Vi vill bygga någonting roligt. Okej, okay, vi ska se här, mina vänner. Jag tänkte att jag inte skulle säga till er riktigt vad det jag ska göra. Utan ni får gissa lite grann. Åh, nej. Men det har med jul att göra i alla fall. Wow, så vackert. Okej, okay, okej. Okay, jag vet inte riktigt om ni ser nu vad det här ska föreställa. Men okej, okay, om ni inte ser det så ska jag hjälpa till med en färg här. Boom, bam, bing, boom, bong, bang, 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 god jul i stugan, ho, ho, ho. Okej, okay, för er som inte förstår det ännu så är det alltså julgrad jag ska bygga. Alltså jag tycker den är ganska fin ändå, tycker ni inte det? Okej, okay, vi ska se, jag ska gå ur här. Okej, jul håller på att bygga fortfarande, men vi ska se. Oh my god, vad fin den är! Det är det sjukaste jag sett. Okej, okay, det behöver nu en lite juldekoration. Men frågan är, var ska jag sätta ut juldekorationen? Okej, okay, det får bli lite julkulor överallt här. Vänta, va? Jag ser någonting på andra sidan där. Ser ni? Vad ser? Det är Jumme håller på och bygger. Mina vänner, vad tror ni att Jumme bygger där borta? Vad är det där för någonting egentligen? Ska se om vi kan se över här. Kan ni gissa vad det där är redan nu, mina vänner? Okej. Jag ska inte tjuvkika mer. Wow, kolla in det här, mina vänner. Ser inte det här nice ut? Det här behöver verkligen bli som en dekorerad julgran, ju. Wow, okej, jag är jättenöjd med det här. Men mina vänner, om jag känner Jumme rätt så har hon byggt värsta grymma huset. Jag vill inte förlora den här julutmaningen mot henne. Så vi måste faktiskt ta och börja bygga själva huset nu. Man ska kunna bo här inne också, ju. Wow, kolla in det här, hörni. Jag tänkte bygga den här. Den här rulltrappan. Nej, spiraltrappan. Oh, ska vi följa om den också? Men jag är inte färdig där. För att kunna komma till toppen på det här huset, då måste man klara av en liten obby här, kan man säga. Och det blir inte det lättaste. Eller ja, obby, det är snarare en fråga om balansgång här. Man måste hoppa över de här julklapparna, för nuddar man dem, då är det ute med dig. Och här mitt på, då sitter en tomte och vaktar det här huset. Okej, okay. Okej, okay, då vill jag ha en gul tomte. Just det, man måste ta sig in i det här rummet också på något vis. Då behöver en röd fin dörr. Och sen ska vi sätta upp lite fönster. Vi måste ha fin utsikt här, mina vänner. Så, vad tycker ni om den här dekorationen hittills? Jag tycker det ser jättefint ut, kolla. Men vi ska sätta ut fler saker också nu. Vi måste passa på nu, det är inte lång tid kvar. Där är en julgran inomhus, kan det bli så mycket bättre. Där har vi lite belysning. Där har vi belysning. Ja, oh, just det, vi behöver en toalett också. Åh, oh, jag vet, toaletten ska vara i det här hörnet. Åh, oh, nej, du kommer att sitta här och titta ut på sidorna. Team Jumme säger Alexandra, kom tillbaka hit. Det är Team Tommy som gäller. Hör ett. Åh, oh, nej, vad stor du är. Hon är jättestor, ja. Räckas på dagar. Jag ska inte hålla på med uppkäften mot dig längre, jag lovar. Så du ska se, Jumme. Ja, hallå. Vart är du någonstans? Är du färdig? Jag är på min sida. Vad oh tror du? Oh my god. Mina vänner, vi gör så här. Vi går över snabbt till Jummes hus och kollar, tycker jag. Så, Jumme, vad ska vi inte se ditt först? Oh! What? Det där var jättekul, Jumme. Kom och kolla, jag ska visa dig något ännu coolare. Det är en snögubbe, den här var jättekult gjorde jag. Du kommer ju vinna nu, känns det som. Okay. Och titta. Ah. Man kan använda de här och åka ner för rutschkanan. Nej, vad smart! Eller snöbacken då. Whee!
Okej, det var faktiskt riktigt coolt. Så det här är snögubbshus. Där tänkte vi lite grann lika faktiskt, måste jag säga. Men okej, jag vill jättegärna se ditt hus. Man kan inte vara inne i det här huset, hallå? Jo, längst ner här, Thomas. Oh! Här, välkommen in. Nej, det här var fattigt jobbigt. Det här ser ut som en fast det ser ut som en iglo faktiskt. Det är lite coolt ändå. Alltså jag ville göra en sån här, du vet, skatingbana här. Du vet, som man kan åka med skridskor. Med skridskor, ja. Okej, men bra jobbat, Jomi. Jag tycker att den här är riktigt cool. Ska vi gå över till min sida nu? Absolut, jag är jättenyfiken vad du har gjort. Och Jomi, välkommen till Thomas. What? Julhus! Wow! Det här var faktiskt riktigt coolt, måste jag säga. Ja, och det ser helt crazy! Riktigt crazy! Men ser man att det är en julgran, eller? Vad sker det, Jomi? Okej, man ser inte att det är julgran, jag fattar. Du bara säger, jag orkar inte mer här längre. Men däremot, Jomi! Men det ser ut som en träd. Kolla, de har varit ofad här. Jomi, här måste du klara av obben. Boom! Boom! Bam! Nej, jag har varit ofad för att jag sprang ner från kanten. Det var inte särskilt smart. Sen måste man klara av den sista motståndaren här, och det är jultomten. Okej. Så kom igen, Jomi. Du klarar det. Jajamän. Nice. Och så får du akta den gula jultomten här. Men alltså, det är jättesvårt. Oh, nice, dude. Så nu ska vi se här. Oh nej, kom han in här? Det första hoppet här. Okej, Alexander, du får gå först. Oh my god. Nej, brutalt. Du bara försöker lura ner oss här. Vänta, man kunde bara springa rakt på. Eller? Ja, det kunde man. Jag hoppade. Ja, men, man kunde bara springa. Vänta nu, ni är fast där nere nu. Du får kicka ut oss. Vi måste gå ner och kolla, mina vänner. Det här är jätteroligt. Kolla, de är fast där nu. Hallå, det är jättetaskigt. Kolla vad fint det var där nu, mina vänner. Okej, jag ska visa dig. Men jag vill ju se. Ja. Du ska få se. Jag och Emilia sitter och chillar här. Och så, vi måste testa toan sen. Okej, jag ska se till att få ut er därifrån. Jomi, välkommen in till mitt hus. Ja. Ah, nej. Du, den där gubben gick inte jag på, du. Lilla du. Okej, vad tycker du? Är det inte mysigt här? Vad gör den här toaletten här? Oh, ja, exakt. Jag vill se. Sitter du bra där? Det här är jättekul. Nej, det här är bara coolt, eller hur? Och så kan man sitta och kolla ut över din skapelse här borta också. Ja, det är sant. Det är så coolt hus, mina vänner. Vad tror du brandmännen säger om de här ljusen på golvet? Jag vet faktiskt inte. Och det stämmer faktiskt, mina vänner. Det är, även fast det är fint med ljus och levande ljus och så vidare, så still och ta det försiktigt nu när det börjar bli mörkt ut, och framförallt kring jul. För att det är väldigt lätt att glömma ett ljus framme, och man vet aldrig när olyckan är framme. Så det är bra tänkt, Jomi. Det är väldigt bra tänkt. Oh, vi ska se, det är de som är in här. Kolla här. Jag ska lura in dem. Boom! Nej, hon hackas in! Vad är det här? Jag försökte pranka det. Okej, vi försöker pranka Alexandra istället. Välkommen in, Alexandra! Boom! Gotcha! Yes, mina vänner! Vill du smaka på lite pepparkakshus? Någon som vill ha pepparkakshus? Pepparkakshus? Jag vill ha pepparkakshus, Jimmy! Ge mig! Nej! Jimmy! Nu kommer jag stänga dörren och äta upp allt pepparkakshus för mig själv. What? Nej, Jimmy! Det får du inte göra! Vad håller du på med? Nej, det ser så god och smarrig ut, mina vänner! Nej! Och jag är kvar här nere, rackat bananer, fast i mitt egna hus. Skojar du med mig? Det här! Jag ser inte bra ut. Jag stinker, mina vänner. Jag stinker ordentligt och jag är allmänt lite trött. Det är julafton idag. Det är det viktigaste. Och vi har ju julpyntat perfekt inför den här dagen. Men vi måste ju börja julafton med att göra ordning om, såklart. Så vi ska vänta här nu. Varför lägger jag mig i ett badkar med massa vatten? Jag är inte så smart alltid, men okej. Eller tjej, varför skulle man ligga ett badkar utan vatten? Jag menar, varför ligga ett badkar med kläder? Det var ju det jag skulle säga. Annars, okej. Så, hunger. Okej, jag är superduper hungrig. Så vi ska försöka ta någonting att äta också. Jumi är på väg, har jag för mig. Så jag tänkte att jag skulle försöka ändra mina kläder också. Eftersom att det är julafton så vill jag ha någonting lite mer juligt. Ungefär som den här. Okej, den där ska jag inte ha. Mitt trollface, det känns inte riktigt bra. Vi ska se, tillbaka köpte ni utstyrsel. Nej, den där outfiten så kan vi inte ha på julafton. Vad är det här? Ändra utseende för tusan. Vi ringer på default och så ska vi leta efter någonting lite mer rött. Någonting lite mer klädsamt. Det där ser lite mer julet ut. Gör inte det, mina vänner. Det där ser riktigt fint ut.
Så där. Det där tycker jag ser utomordentligt ut om ni frågar mig. Vi ska se. Just mat skulle vi göra. Mat ska vi göra, för vi måste tänka på det att Yumi kommer nog alldeles strax och då måste vi kanske vara lite mätta. Jag tänkte jag skulle bjuda på lite julmat och jullunch. Det brukar man väl göra i vanliga fall. Så tar jag äter. Aha, nu är Yumi här och jag står här och äter en banan. Tja Yumi, välkommen in. Hey, Den julklapp. Du har en julklapp ja, till mig. Jag har lite kläder som jag köpte till dig i julklappen. Du kan lägga dem under granen här. Eller någonstans. Kan jag göra det? Jag vet inte riktigt. Eller så kan du ställa dem på bordet. Jag kanske hänger in dem i din garderob. Det kanske du kan göra. Tomten kommer ju om kanske om någon timme eller så. Vi kanske behöver äta någon liten jullunch innan det. Ja, jag tycker också det. Jag sa att jag kanske kom lite tidigt, men jag kände så här, nej men jag var klar. Och jag kände jag hade faktiskt precis vaknat, men det är lugnt. Jag gillar att vi båda är rödklädda. Ja, jag gillar din outfit faktiskt. Ja, du sa den nice. Ja, jättesnygg. Så, okej. Okay. Oj, vad ljuligt och fint du har här. Oh, jag gillar inte köksbordet. Det här, nej. Nej. Ja, precis. Jag har dekorerat det här alldeles själv. Jag är väldigt stolt om att säga. Har du gjort den här också helt själv, eller? Pepparkakshuset? Ja, det är den jag har gjort. Jajamän. Vad fint. Men jag tänkte så här, den här såsen här, den är jättegod att dricka på julen. Så nej, det är den inte. Va? Jag vet hur det här är. Ja, men drick lite grann då får du en jättefin julklapp sen, jag lovar. Så du... Gud! Nej! Okej, Yumi, alltså, jag måste ha vatten på en gång. Jag måste ha vatten. Här har du vatten. Och jag måste ta ett glas vatten. Herregud, det där var så starkt. Jag trodde inte du hade så starka grejer hemma hos dig. Sorry, Jumpan. Okej, nu vet du det. Det där var mitt lilla... det där var lite elakt gjort av mig, känner jag. Du kanske får dubbla julklappar nu. Så, vad gör man annars på julklappar? Jo, man kollar på Kalle Anka, eller hur? Det får inte göra någon julklapp nu, eller? Ja, vadå? Vi har inte julklappsutdelning än. Vi måste vänta lite grann. Ja, nej. Vi ska slå igång tvn här och så kollar vi om vi har... Du kan sätta det där, Jumi. Du får jättegärna sätta det där. Ja, är det Arne Weisse, eller? Där är Arne Weisse. Ja. Vänta, ska se. Det är lite liknande frilla. Ja, vi ska byta här. Så, nähä. Okej, Kalle Anka ska vara. Där har vi typ Kalle Anka. Eller wow! Det står man utanför fönstret där. Ja, och Anders bakom. Ah! Okej! Okay. Wow! Wow! Alltså, ni är lite läskiga. God jul skriver jag. Jag tycker faktiskt inte det här känns så juligt, den här kanalen. Men det var det närmaste Kalle Anka jag kunde komma. Nej, jag vet inte riktigt. Kolla på hans mun. Ja. Alltså, jag tycker det ser ut som Arne Weisse. Ja, men alltså ingen vet om Arne Weisse är längre, Jumi, kan jag säga. Ja. Skriv i kommentarsfältet, vet ni vem Arne Weisse är? Det skulle jag gärna vilja veta. Han är starkt förknippad med julafton i alla fall. Ja, många. Precis. Så, okej. Jag tror vi gör så här nu, Jumpan. Att du skulle kunna gå in i köket och laga ordning lite julmat. Absolut. Medan du gör det så ska jag gå och hämta tidningen, tänkte jag. Okej, okay. Ja, sure. För jag måste läsa dagens nyheter i tidningen. Okej. Okay. Just det, du kan hålla på lite grann där. Ja, sure. Okej, okay. Så det jag tänkte göra nu är att jag ska klä ut mig till jultomten. Men jag är inte säker på att vi kan göra det, mina vänner. Vi ska se här, outfit, kostym, Halloween... Okej, vi kollar här om vi hittar någonting som kan likna en jultomtes kläder. Ah, vi kan söka här. Oh, mina vänner, kolla här vad vi har. Vi har någonting som liknar ett tomteskägg. Vi köper den på en gång, tycker jag. Det vi skulle behöva nu är kanske... Vi skulle behöva en tomteluva, men det finns ju inte. Vad synd. Eller, den här skulle du kunna ta. Den där kan vi ta istället. Det är inte riktigt en tomteluva, men den får duga. Okej, det känns som att Yumi faktiskt kommer att veta att det här är jag. Eller vad säger ni? Jag är inte bästa liksom, tomteutstyrsen. Och jag skulle helst vilja ha en tomtesäck eller en julklappsäck. Men jag tror vi väljer det här. Det vi skulle behöva göra nu bara är att hoppas att Yumi inte ser oss. Medan vi går ut så vi kan gå in igen. Vi kan komma från toaletten kan vi göra. Okej. All right. Är ni beredda nu? Nu måste jag inta tomtens roll här. Nu är han tomte alltså. Ho, ho, ho. Så. Ho, ho, ho!
Vad var det där? Tjena, Nej, men... Nej, hallå Oj. Där Jumpan, det är jag som är tomten. Tja! Hej tomten, ja. Tomten har en kaka kanske. Åh, vad gott, ge hit allihopa. Ställ dem här på bordet så kan jag käka den. Absolut. Medan jag delar ut alla julklappar till dig. Men gud, ska jag få julklappar tomten? Ja, om du har varit snäll vet du. Det är inte så jävla lätt det alltså. Vi ska säga ät. Nej, jag måste placera ner den också. Okej, okay. Hur gör man det här nu då? Tomten har haft en hård dag idag. Det ser lite sliten ut. Ja, jag är lite sleten vet du. Tomten har varit ute och röjt. Han har varit ute och kvartajat. Ni ser min tomtemössa. Ser den fin? Ja, den är jättefin. Jag gillar mitt skägg, tomten. Gillar du mitt skägg? Ja, det är riktigt fint alltså. Jag är och alltid nu ska... rädd för tomten. Är du rädd för tomten? Lite. Då ska vi se. Till Jumi från Tome. Till Jumi från Tome. Då fick du julklappar. Och till Tome, till Tome, till Tome, till Tome och till Tome. Och till Tome, till Tome. Och där var också till Tome. Ja, ah, Tome har varit snäll i år. Ja, det verkar som det. Men får inte jag en till julklapp? Jag fick en bara. Nej, du får vänta till nästa år. Ha det så bra och hälsa Tommy nu. Han är världens bästa YouTuber också, så glöm inte det. Och glöm inte att prenumerera på Tommy så att ni får julklappar ni med. Okej. Ja, hej då. Hej. Ja, hej då. Hej då. Hej då. Hej, hej. Gud, vilken konstig tomte. Det var verkligen konstigt. Jaha, jag Jumi, då är jag tillbaks. Tjena, tjena, läget, vänta här då. Vad snygg du var då. Vet du, jag hade en tomte här nyligen. Och jag har gjort kakor. Du måste ta kaka här. Asså, det var ju, var han cool eller? Var tomten cool? Var han coolaste tomten? Han var lite läskig tyckte jag. Men, han var ju skitcool. Eller jag tänker mig att han är jävligt cool. Hur vet du att han var skitcool? Jag tyckte han var jätteläskig. Jag vet inte, Jumi. Men här kommer julklappar, här kommer julklappar. Ja, vad roligt. Så var det okay. Ett paket till mig och sen resten var till dig. Nej, men var det? Oj. Osis. Okej, okay, perfekt. Så, om du sätter dig här, Jumi, kan jag dela ut lite julklappar. Ja, bra. Då vill jag faktiskt börja med att säga så här. Du ska få en julklapp. Den julklappen som var till dig var faktiskt från mig. Okej, okay, här kommer din julklapp, Jumi. Okej. Okay. Om en sekund får du den. 10 000! Jajamän, här är man Jimmy. Nej, 10 000. Du kan hoppa lite på mellandagsrean. Ja, och tack köpa så mycket, Tommy. Och köpa till mig också. Köpa julklappar till mig kan du göra för dem. Ey! Jag kom ju med kläder. Nya kläder till dig, Nisse. Missa inte Tomes brännande julmörd! Perfekt att önska sig julklapp. Eller ge bort till någon annan. Tomes julmörd finns att titta på fandai.se. Vänta, vad är det här? Vad är det här för någonting? Åh nej! Ruttna bananer! Jag måste springa väldigt, väldigt fort nu. Det är en massa monster bakom mig. Jag tänker lite fel bakom för jag vet att monsterna är väldigt, väldigt närmare. Jag hör mig jättenärmare. Vänta, nu är kyrkan uppe. Okej, jag måste upp i kyrkan. Kyrkan brukar vara friadstod. Okej, vi måste springa. Nej! Det är hjälpbomban! Hjälp in! Wow! Okej, vi ska se. Jag kan komma in. Wow! Okej. Jag tror vi klarar av det här. Monsterna kommer inte upp i den här. Det är en fristad. Kyrkan är en fristad. Ingenting elakt kan komma in här. Rackars på dagen var bra. Wow! Vänta, det är en präst här inne. Vänta, han kanske kan hjälpa mig. Vi går fram och pratar med honom. Han säger... Var hälsad, min son. Hur kan vi hjälpa dig? Nu är det så här va. Min flicka var en Jumi. Hon försvann. Sen är det bara så monster som jagar mig tillsammans som är utanför kyrkan här. Jag skulle verkligen behöva din hjälp att hitta Jumi. Okej, vad säger han? Jag känner hennes närvaro, Tome. Men hon är i fara. I stor fara. Åh nej, okej, men vänta nu. Hur skulle jag kunna hjälpa dig? Jag måste kunna rädda henne på något vis. Du kan rädda henne, men då måste du passera Pandai-rikets högsta och kallaste bergskedja. Okej, vad bra. Men hur, då drar jag på en gång. Vart ligger den här bergskedjan någonstans? Är det här stora berget att åka bort eller? Du kan aldrig överleva en sådan utmaning och kyla, Tommy. Såvida du inte har vårt alldeles egna varmhetselixir. Men... Okej, vadå men? Kan jag bara ta det elixiret eller? Okej. Vi kommer inte åt detta varmhetselixir längre. Då nattkrypan har tagit över kyrkans förråd med elixiret. Wow!
Okej, men vänta en sekund här. Jag måste ju kunna fixa det på något vis. Det här varmhetselixiret, var finns det någonstans då? Om du kan ta dig ner och döda alla nattkrypare så kan du i bästa fall hitta en flaska med varmhetselixir. Det är din enda chans, Tome. All right, okej, jag antar utmaningen kan jag säga. Vart finns det här elixiret någonstans, säger du? Nere i källaren, under kyrkan. Lycka till, må vår skapare ta hand om dig. Wow, okej. Det lät väldigt allvarligt när du säger det så där på det viset. Men all right, jag tänkte bara, okej, stundsamma. Så mina vänner, det verkar alltså som att för att vi ska kunna komma vidare och kanske rädda Yumi, som kanske är vår nya uppgift nu, då måste vi få tag i ett varmhetselixir så att vi kan ta oss vidare upp på det här höga berget. Och vad var han sa? Varmhetselixiret, det vaktades utav nattkrypare. Wow, är nattkrypare de där varelserna vi såg tidigare? Jag tror det måste vara det, mina vänner. Jag verkar inte se någon här. Okej, vi ska se. Nej, det verkar ganska lugnt. Wow, tjena, där var du ja. Okej, under kyrkan sa han. Det skulle finnas en grotta under kyrkan. Det här ser ut som en grotta. Oh, okej, jag vet inte riktigt om vi borde gå in här om jag ska vara helt ärlig. Det där ser inte allt för välkomnande ut. Och så är det en massa gravstenar och det här. Med ett svärd på också. Okej, jag vet inte riktigt vilka det är som ligger här, men det känns som att det är några riktigt gamla krigare som ligger svärd här. Men vi gör så här, mina vänner. Vi går in nu. Vi gör så. Vi går in här och kollar efter om det finns några nattkrypare här som vaktar det här varmhetselixiret. All right, dude. Varför är det så grönt där inne? Wow! Okej, sluta skrämma mig sådär. Det där är inte riktigt okej. Hänger du bra där eller? Jo, jag hänger ganska bra här. Okej, jag trodde att du skulle svara. Men okej, hej då. Ja, ha det så bra. Se upp för nattkryparna bara. Hej då. Okej, alla håller på och tjatar om nattkryparna. Och om det är de vi såg tidigare så är det någonting man inte vill ha att göra med. De verkar livsfarliga. Vi ska se här. Wow, okej, här inne har vi faktiskt en dörr. Och vi... Wow, mer nattkrypare. Rackars på någon av de där nattkryparna ser riktigt hungriga ut. Tjena, skulle jag kunna få komma in här? Eller på något vis komma ut, kanske man ska säga. De är helt galna där inne. Vänta, där inne ser jag någonting. Wow, det är massa flaskor där inne. Kan en av de där flaskorna innehålla varmhetselixiret som jag måste ha för att kunna ta mig vidare upp på de höga bergen och sedan kunna rädda djur på ett eller annat sätt? Men frågan är, hur ska vi kunna ta oss in här utan att bli uppätna och dödade av de här nattkryparna? Vänta, jag har en idé. Minns ni det där svärdet jag såg utanför grottan som låg vid gravstenen? Vi kanske kan använda det svärdet till att försvara oss. Okej, okay. Må du vila i frid. Jag behöver låna ditt svärd nu. Okej, okay. Nice done. Vi har svärdet i handen nu, mina vänner. Och jag är redo att gå in i en fight med de här nattkryparna. Okej, okay. Vi måste försöka öppna upp dem här och snabbt som tusan försöka slå dem. Om inte annat ska vi försöka ta varmhetselixiret och springa så fort som möjligt härifrån. Okej, 3, 2, 1, öppna! Okej, jag har svärdet framme, All right, dude. Wow, okej, okay. Bort med dem, det är lugnaste grejer här, där har vi en till nattkrypare, okej. Wow, okej, vänta, där har vi det, varmhetselixiret, sluta på mig! Där har vi varmhetselixiret, mina vänner, jag tror att vi måste ta det, hur tar vi då? Okej, vi har den i handen nu, kolla mina vänner, vi har det, okej, vi drar ut svärdet, okej, håll det borta, okej, fort ut, okej, öppna, stäng. Wow. Okej, mina vänner, vi lyckades faktiskt ta oss ut därifrån och jag tror vi har varmhetselixiret i vår hand just nu. Jag vet inte riktigt om det är rätt, men vi utgår från det. Alrighty doodle. Okej, det vi ska göra nu, mina vänner, är att fortsätta vårt äventyr upp mot de här bergen. För det är där borta vi har Sané. Men jag undrar egentligen, dricker man det här? Eller ska man äta det? Eller ska man liksom ha det på i håret? Jag vet inte riktigt hur det här funkar. Jag hade ju fick kunna fråga prästen där borta. Men jag tror vi gör så här, mina vänner. Att vi lägger ner i fickan. Det är bäst att du sparar varmhetselixiret tills det blir riktigt kallt. För enligt prästen så är det vårt enda hopp när det blir riktigt, riktigt kallt uppe i de här bergen. Wow. Okej, jag kan redan nu känna att det är ganska kallt här.
Det enda vi behöver göra nu är att vi måste försöka navigera rätt upp i det här berget så att vi till slut kommer fram och kan rädda Yumi och även rädda alla barnen som faktiskt har blivit försvunna på grund av vad jag tror är spelmästaren och den elaka kocken. Det är verkligen kallt och mörkt och det känns som att det är fullt av farliga varelser här. Jag hoppas verkligen Yumi har det bra vart hon än är nu och att hon är i säkerhet. Det enda vi kan göra nu är att ta fram svärdet och vandra framåt. Hallå, hör ni mig? Thomas tittare, hör ni mig? Det är jag, Yumi. Vi sitter inlåst i spelmästarens slott. Ni måste varna Tomu. Spelmästaren har tillsammans med alla hans elaka medhjälpare planerat att förstöra julen för oss alla. De har kidnappat alla barnen för att programmera om deras hjärnor till att sno alla julklappar som finns i världen. Så att spelmästaren själv kan få alla julklappar. Ni måste varna Tomu om detta. Skriv i kommentarsfältet och varna honom. Snälla, vi behöver din hjälp.